Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping och till Kraja Camping i Arjeplog. Det här är min bas när jag ger mig ut i vildmarken och ikväll så ska jag bjuda på flugfiske och så vandrar vi till Sveriges största grotta. Välkomna och följa med. Kraja, som campingen heter, är samiska och betyder platsen som man längtar till. Och här befinner vi oss i hjärtat av Lappland. På den fyrstjärniga anläggningen så erbjuder man ett 60-tal campingtomter och ungefär lika många stugor. Detta är en perfekt plats för den som söker stilla miljö med möjlighet till en aktiv semester. Anläggningen ligger på en halvö omgiven av Hornavans klara vatten och vill man uppleva sjön på närmare håll så kan man hyra en flotte. På den 12 x 4 meter stora farkosten så finns bland annat en vedeldad bastu. Och med tanke på att temperaturen i Sveriges djupaste sjö bara håller 14 grader denna sommardag så är det gott att bygga upp lite värme innan doppet. Den som vill kan prova på att fånga lite röding till middag. Och skulle fiskelyckan utebli så finns det grill ombord. Men man behöver inte ge sig ut på vattnet för att njuta av god mat och dryck. I värdshuset så bjuds det på genuina smakupplevelser från det norrländska köket. Och varför inte runda av kvällen med något gott att dricka på uteserveringen. Nästa dag så ger vi oss av söderut för att besöka en plats som är känd bland annat för sitt legendariska harrfiske, Ammarnäs. Tittar man på en karta så får man lätt känslan av att detta är byn vid världens ände. Men själva menar man stolt att det är här som vägen börjar. I denna minst sagt avlägsna del av landet så är naturen underbart orörd. Och i de klara vattnen så kan man se hur fiskarna står och vakar. Vi har många olika strömmande vatten som är liksom nära Ammarnäs. Om man bor i Ammarnäs så kan man nå väldigt mycket olika typer av fiske på extremt kort tid. Så att det är en otroligt fin startpunkt för en fiskesemester. Per Jobs driver fisketurism i området med en starkt ekologisk inriktning. Det innebär till exempel att man alltid förespråkar catch and release. Det viktiga är ju här att nu fiskar vi i strömmande vatten. Och då måste vi tänka ur fiskens perspektiv. Vad är det fisken ser? Och många gör felet att om du ser en vakande fisk i strömmen så kastar man sin fluga på vaket, alltså där fisken just var. Men då kastar man bakom fisken. Därför fisken står alltid en bit ovanför där man ser den bryta ytan. Den får ju se en insekt komma flytande och sen följer den där bakåt i strömmen och tar flugan. Sen går den fram till sin ståndplats igen. Det betyder att man måste fiska sin fluga kanske några meter uppströms där du ser fisken. Och det är lätt att missa. Per ber mig fokusera på att linan inte ska dragga. Ett tips som snart ger utdelning och därmed har jag fångat mitt livs första harr. Sen då när man släpper en sån här fisk, det här tycker jag är viktigt att tänka på, att man syresätter den. Alltså den får ju mjölksyra. Och om vi ser till att den har mycket syre i blodet när vi släpper den, då kommer den att klara sig mycket bättre. Harren är en fantastisk fisk som bjuder på härligt motstånd samtidigt som den villigt hugger på torr eller våtfluga hela säsongen. Och är det dessutom solsken så har du alla odds på din sida. För mig så är naturen här uppe så vacker att ögonen nästan tåras. Luften, stillheten och vidderna fyller sinnet med ett lugn som man bara hittar här, i vildmarken. Färden går vidare söderut
Och nu befinner vi oss i de allra nordligaste delarna av Jämtland, alldeles vid den norska gränsen. Här ska jag vandra, inte själv utan med en packhäst som bär mat, vatten, kläder och andra förnödenheter. Det finns mycket att upptäcka i det bitvis stiglösa landskapet och du bestämmer själv om du vill gå en eller flera dagar. För min del har jag siktet inställt på Korallgrottan. När det är dags att slå läge så lastar jag av hästen och knyter upp en provisorisk hage där han får ta igen sig efter dagens strapatser. Och det är just när man befinner sig mitt i naturen som man upptäcker att det lilla här i livet ibland kan vara det stora. Jag känner det när jag sitter och petar i elden här att det här är någonting som jag verkligen har saknat. Att övernatta i det fria och bara njuta av tystnaden. Jag ska strax gå och lägga mig, men i morgon bitti när jag vaknar då ska hästen faktiskt få sovmorgon. Och jag själv ska bege mig ner för backen här, bara några 100 meter, för att gå en tur i Sveriges längsta grotta. Godnatt. Nästa morgon så har jag fått välkommet sällskap av mina grottguider August och Katarina som har med sig en storslagen frukost full med godsaker från lokala producenter. Vadderade knäskydd ingår i standardutrustningen och ger en första indikation på att det som väntar inte är en stilla promenad i spatiösa grottsalar. Ingången till grottan är låst av säkerhetsskäl och besök får endast göras tillsammans med guide. Medan vi klättrar ner så känner jag hur temperaturen faller från 20 grader till ynka 4 grader. För 500 miljoner år sedan så var det ett stort tropiskt hav mellan vår kontinent och den nordamerikanska. Och det här havet sedimenterade en massa olika material. Lera, sand och sån kalk då. Och det här trycktes ihop till sten och sen trycktes upp över Sverige och Norge. Och just här där vi är nu så har det eroderat fram en väldigt, väldigt ren kalkstenstråk med nästan 98% kalksten. Man ser precis hur vattnet har rört sig och urholkat berget. På visningen så får man följa med 500 meter in i grottan och turen tar 2 timmar. Ofta måste man åla eller krypa fram i trånga passager. Men här och var så finns smitvägar för den som inte vill klämma sig igenom de minsta gångarna. Det är ett äventyr hela tiden. Och det roligaste med de här turerna det är att se hur andra också tycker att det är ett äventyr och blir grottentusiaster när de har varit här. Förutom vi som är på tillfälligt besök så är grottan stendöd. Så när som på ett svampmycel som breder ut sina vita trådar längs väggarna. Tycker du att det är tyst på fjället så är det inget mot den tystnad som man möter under jorden. Det enda jag hör är mina egna andetag. Om ingången till grottan var blygsam så är utgången desto mer storslagen. Här möts vi av ett vackert vattenfall som kastar sig ner för klippkanten och hälsar oss välkomna till ljuset och livet ovan jord. Fulla av intryck från våra händelserika dagar ute i några av landets häftigaste vildmarksområden så rör vi oss tillbaka mot civilisationen och Hotings camping där vi njuter av en ljum sommarkväll. På Hoting camping kan du slå dig ner på några av de 24 tomterna eller de högt belägna campingstugorna där du har vacker utsikt över den intilliggande badsjön. Så, efter några intensiva vildmarksdagar så är det väldigt skönt att komma tillbaka till campingen.
Jag är nyduschad, nyrakad, har en riktigt god måltid i magen och nu som pricken över i så väntar en god dessert. Jag börjar med en näve marshmallows som skärs upp i mindre bitar och hälls i lämpliga glas. Till det så adderar vi hett kaffe som får sockerkuddarna att smälta. Vi häller på en skvätt Kahlua och sedan ett par rejäla skopor vaniljglass. Så, där har du den perfekta desserten om du inte kan bestämma dig om du är sugen på glass, kaffe eller likör. Här finns allt, lite grann som Gång Camping. Tack så mycket för att ni har varit med oss på våra äventyr. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Harrfisket genomfördes med Fish Your Dream. Turen med packhästen anordnades av Korpens öga. Och guidade turer i Korallgrottan erbjuds av Vilseledaren. Under vår vistelse så bodde vi på Kraja Camping samt Hotings Camping.